Då står jag här med den nya huvudtränaren till Storhammar, Fredrik Söderström. Välkommen! Tack så mycket! Fredrik, vad gjorde att du valde Storhammar? Jag har fått ett jättebra intryck från första samtalen vi hade. Jag var här och hälsade på lite diskret för någon vecka sedan och det har vuxit fram Men en bild hos mig att jag tror att jag kan göra ett bra jobb här och jag tror att Storhammar är bra för min utveckling också. Så att det är många små pusselbitar och till slut så har vi löst allt. Du har varit i Oskarshamn i Allsvenskan och i sex år. Vad ser du för dig kommer till att vara den största skillnaden mellan Allsvenskan och gettligan? För det första är att jag ska förstå alla frågorna när det blir på norska men jag tror ungefär att jag förstår vad du menar. Jag har haft en, en lång tid i svensk hockey trots att jag är relativt ung. De här erfarenheterna tror jag att jag kan plantera i, i den hockeyn som finns här. Det som jag ser som Häftigt är att det finns ett stort intresse, det är en högsta liga. man slåss som ett guld. Um, och den resan um, blir, um, med det jag har i bagaget um, när det gäller utveckling av spelare och när det gäller att forma ett lag så, så kommer jag ta med det in i det här. typ av önskar du att laget ska spela? hockey Jag vill ju spela en hockey som gör att man vinner matcher. Det är ett väldigt simpelt svar men det går att prata i massa konstiga hockeytermer. Jag tror på på ett rent hockeymässigt sätt att man bygger spel kring fart och kring skickligheten som finns hos de spelarna man har. Men det går ut på att vinna hockeymatcher och då måste man ibland vara lite klok också. Det går inte bara att spela med hjärta utan man måste använda hjärnan också. Vad kännetecknar dig som tränare och vad kan publikum förvänta vänta av Fredrik Söderström? Oj, det där tror jag får växa fram lite grann. Men, men jag är väldigt passionerad för det här och jag, jag känner redan nu ett sug att, att hugga tag i det här och försöka forma gruppen. För jag tror att det är viktigt att man står för någonting. Jag vill att människor som följer Storham ska känna att även om man ibland förlorar en hockeymatch, för det händer, så ska man kunna känna en stolthet över laget. Känna att de gav precis allt och de här killarna är, de är våra grabbar. Det är de vi litar på, det är de vi gillar. Och att få den energin i en grupp, det är en fantastiskt viktig del. Hur aktiv kommer ni att vara framöver när det kommer till utformning av spillerstaden och sommarträning? Jag ska försöka få in så mycket som möjligt de här närmaste dagarna. Det blir intensivt att träffa mycket folk, jag hoppas få träffa lite spelare, träffa folk i organisationen och utifrån det så ska vi forma den här säsongen. Sen exakt hur och när jag är här och hur mycket jag kommer att vara på plats närmaste tiden det vet jag inte än. Det här är en lite ny situation för mig också. Jag anlände sent igår kväll och jag har gömt mig på hotellet här över natten. Och, men jag ser fram emot att få träffa folk idag och försöka sätta en plan för säsongen. Vilka tankar har du runt stöttapparater runt laget? För mig är det ohyggligt viktigt. Jag är huvudtränare vilket naturligtvis har en betydelse men för mig är det insikten om de andra, alltså hela gruppen, alltifrån materialförvaltare till medicinskt kunnig personal till de tränare jag jobbar med som gör skillnad. Mitt ansvar blir att hantera såväl spelargruppen som stötteapparaten, heter det så? Och då är det viktigt att det blir rätt människor där, så att det är också en sån sak som vi ska börja med omgående. Vilken känsla har du från förr till norsk hockey? Eh, naturligtvis har man följt norsk hockey genom att man jobbar med sporten. Sen tillhör jag de som har förstått att norsk hockey har blivit bättre och bättre. Jag har haft svenska lag där norska spelare har funnits, jag har haft svenska spelare som har hamnat i norsk hockey. Så att, eh, man har följt den och jag har förstått att det har utvecklats. Så att, eh, viss koppling har jag och det finns i, i den trupp vi har så här långt en spelare jag har tränat som junior en gång i tiden, Mikael Zettergren. Så att, eh, och det finns lite andra svenska spelare jag haft att göra som finns i ligan. Och sist men inte minst, är du en vinnare? Absolut. Då önskar vi Fredrik Söderström massor lycka till i ny jobb och välkommen till Stora Ma-familjen.